Då ska vi åka och jag är så nervös för det andra gången jag kör själv i Portugal. Och vi ska till en lekpark och så ska vi handla lite frukt. Men det kommer gå jättebra, eller hur barn? Nu ska vi ha kul. Vilka är redo för kul? Let's go! A few moments later. Då kom vi fram till en ny lekpark vi aldrig har varit på förut. Och den verkar ändå helt okej. Det finns ganska mycket att göra. Nu är vi vid Mantaråta-stranden och Enoch somnade på väg från lekparken. Så vi ska se om jag lyckas placera den här i vagnen så kan vi gå runt lite, jag och Siris. Lite trött. Han är lite trött. Ska du få en liten glass nu? Ja. De hade lite mango sorbet där till dig. Fick du en ananas? Ja, alltså jag tyckte den här såg så god ut. Ananas med mint. Så den ska jag ta en och sover som utan. En prinsessa ska få lite gott. Den var riktigt god, den här glassen. Var din också god? Haka. Oj. Du fick inte, jag så. Alltså jag ångrar att jag inte tog med våra badkläder. Okej, okay, ja. Det är ju såna här dagar det är perfekt att vara på stranden. När, ja men när det är molnigt, för det är typ så här 25, alltså nästan 30 grader ändå. Och det är så här är skönt, då behöver man inte typ, man kan vara flera timmar på stranden utan bara typ överhettad eller bränna sig. Liksom inte för att vi bränner oss nu, vi kan vara ute i flera timmar eftersom vi har byggt upp typ ett skydd. Hittar du en sten? Nu har vi glassat på stranden i typ en timme. Men nu är det dags att åka och handla. Vad tycker du Sis? Var det kul att leka med barnen? Du fick ju en kompis som hade massa roliga strandleksaker med sig. Ja. Nej, men någonting som är väldigt tacksamt när det är så här sommar och värme, det är att vilken lekplats man än går till. När vi var på tidigare, då kom det massa barn dit, så jag filmade ingenting där medan barnen lekte med dem. Och nu till stranden så var det ju massa barn också som Osiris bara gick fram till och lekte med. Alltså det är så fantastiskt med barn, även fast de inte kan samma språk så bara börjar de leka med varandra. Det är jättehäftigt. Där är melonerna, vilka schyssta. Vänta. Jag tänkte att vi ska testa en annan idag, en snöbollsmelon kanske. Ja, vill du testa en sån? Där, tre kassar fullt med färskt frukt och grönt och typ allting är ifrån Portugal. Så taggad. Frukt och grönsaker och salladsfixer till mig. Jag ska bara äta lite sallad och frukt. Vad vill ni äta när vi kommer hem då? Melon. Ja? Då kör vi hemåt då. Let's go! Vi lyssnar på Crazy Frog nu på vägen hem, alltså på repeat. För att det är ett bra knep om barnen efter en lång dag att tappa tålamodet. Det är bara starta med Crazy Frog. Nu är vi hemma, vem vill äta gott? Lite melon? Ja. Yeah. Yes, men då går vi ut då. Melon time! Alltså det är så varmt här inne så jag står bara i bikini. Topp. Det är så nice nu för såna här äpplen liksom, de är ju från Portugal. Så det är liksom helt plötsligt blir det här närproducerat liksom. Min favoritäpple är dock svenska äpplen. Så. Men de här är goda också. Alltså väldigt goda. Men svenska äpplen, det är något mer om. Mm. Vad tycker ni? Föredrar ni såna här typ söta äpplen från andra länder eller de här lite mer syrligare från Sverige? Visst, de från Sverige är ju ganska söta också. Men de är ju mycket syrligare än såna andra äpplen. Mm. Lite keltisalt och några droppar sesamolja. Det är grönkål som jag ska massera. Tycker att det blir sån god, så lite flash Asian touch. Så sesamolja. Kommer hälla över de här grönsakerna i den här skålen. För att det blev liksom, ni som har sett på Rolfgård Kristina, hon äter ju alltså sina sallader i ännu större skål än den här.
för att hon äter så mycket raw. Så det är liksom, man kan äta hur mycket som helst. Liksom. Fill up the belly. Har du bajsat? Yes, jag kommer hjälpa dig. Så här blev min sallad och min goda dressing. Mm, alltså jag är så taggad, jag älskar sallader. Kan ni tänka er att jag lärde mig att äta grönsaker när jag var typ 20 innan dess. Jag åt typ bara gurka. Jag åt inte ens tomat. Nu det enda jag vill äta är typ sallad. Så gott. Tack universum för att jag får äta den här goda maten. Smakar lite grönkål. Mm. Så gott. Alltså, jag behöver bara en liten droppe sesamolja. Det blir så gott. De perioderna i mitt liv senaste åren som jag mått som bäst, psykiskt och så, då har jag naturligt bara velat, då har jag bara varit sugen på typ sallad och frukt. Så nästan bara raw food, alltså inte tillaga maten. Och de perioder jag mått sämst, då jag ville ha typ äta. Jag dricker bär, mamma. Vill du inte dricka? Jag dricker bär, mamma. Vill du ha dricka? Jag dricker bär. Jag vet inte vad det betyder. Ja, men de perioder jag mått sämst, då jag bara vill äta så. Jag dricker bak, mamma. Väldigt onaturlig, väldigt processad mat. Jag dricker bak, mamma. Äta mat? Nej, dricka. Ska jag äta dricka? Ja. Ja. Och dricka bak. Jag har någon, jag har du. Och en bil. Och en bil. Nu så ska jag någonting som barnen älskar. Nämligen melonglass. Så det jag gör, alltså det är så enkelt, ni kommer bara göra hela tiden. Skär upp melonen lite så där typ. Skär bort skalet och så bara choppa in den i typ en sån här glasspinne. Jag tar bara någon sån här träsked. Så lägger jag det på ett fat liksom och fryser in det, så har de melonglass. Och Osiris, det finns melon och körsbär och kiwi. Alltså dina lockar Osiris, de är så fantastiska. Det här är gul kiwi. Mm, det är gul kiwi, exakt. Guld kiwi. Mm. Osiris, hur tycker du att dagen har varit? Fantastisk. Fantastisk? Mm. Vi har gjort så mycket kul. Sen vi vaknade, bara busat, hittat på äventyr. Vad tycker du har varit bäst med den här dagen då? Leka med den där killen. Med killen på lekparken? Nej. På lekparken, han med röd tröja. Ah, han på stranden? Ja. Ah, det förstår jag. Ny dag, nya möjligheter. Då är vi framme barn, är ni redo för stranden? Framme! Ja! Let's go out, nästan fan. Vi har glassat på stranden i över 3 timmar, typ nästan 4. Så nice, nu får barnen en glass och jag käkar lite frukt. Mm. Ja, nu är vi hemma igen och ska laga lite mat. En och hjälper mig här. Så nu ska jag göra någon typ sås med ris. Rostis! Ja, det är lite lök. Och riset är på kokning, det blir såna fullkorns basmati. Det är lök, det är lök. Nu har vi lite ostronskivningar också. Slängde lite grönkål också. I'm trying to make them eat more onions and tomatoes and mushrooms. So I'm making this sauce out of everything. Nu går jag runt helt naken så jag ska inte filma på mig, filma på dig. Nu får du ett stort glas havremjölk här innan vi ska gå och sova. Mm. När man dricker mjölk blir man somnig. Vill du lyssna på Musse Pigg saga? Ja, så det är en grej som vi har gjort nu.
alltså så många nätter för att... Så här till, så här. Så där många nätter. Så här. Så där många, ja. Ja men vi brukar lyssna på ljudbok, eller hur? För att vissa dagar, eftersom jag är med er från tidig morgon till så ni somnar så sover med er och allting, så orkar inte jag alltid berätta sagor. Och då tycker jag det är så skönt att man kan lyssna på ljudbok. Någon annan berättar sagor. Kan man lyssna på telefonen då? Ja. Och men man orkar inte läsa, man orkar inte berätta bara en saga. Jag kan... Eller två eller tre. Kan man lyssna på telefonen då? Ja, vi kan visa sen vilken vi väljer. Ska du säga godnatt igen till kameran? Jag glömde visa förut vad för ljudböcker som vi lyssnar på när Siri ska sova. Eller när vi alla ska sova. Den här måste jag tipsa om. Supermysig. Sången från andra sidan havet. Så det är en sån här musiksaga. Så det är någon som både berättar sagan och så här mysig musik och så vidare. Och I love it. Och så lyssnade vi på... Kolla! Ja, kolla, kom ni in med kvasten nu? Och så lyssnade vi på den här, Sömnlandet. Och den var jättemysig. Alltså det var som en liten guidad meditation för barn. Typ, nu blir du trött och nu känner du... Blablabla. Du går på en mysig stig. Ja, men det var bara... Ja, så de två ska tipsa er om. Om ni också vill lyssna 6 veckor gratis på Nextory så kan ni göra det med våran länk. Nextory.com/familjengaia. 6 veckor gratis som sagt och det är ingen bindningstid och det gäller på både nya och gamla användare. Jag tycker det är så bra. Alltså de dagar jag inte orkar läsa eller så bara kan jag sätta på en liten mysig saga och så somnar båda jättefort. Och så somnar jag också för jag tycker det är mysigt att lyssna på saga. Men, Tips! Prinsessan har vaknat. Och vet du vem jag har present från? Överraskning. Vem? Gammelfarmor. Så. Oj, oj, oj. Vilket fint kort. Är det en apa på? Apa. Va, är det en apa? Varför tror du att det står 4 på den? Ja, det är för att du fyller 4. Exakt. Det tror jag också. Ja, gammelfarmor. Inte vanliga farmor, gammelfarmor. Vanliga farmor är i Sverige. Vet du var pappa var någonstans i morse när han vaknade? I Sverige? Ja. Han har flygit 2 flygplan. Förstår du? Jag vill höra i det här. Ja, men jag tror inte att den låter. Jag tror bara att det var ett kort från gammelfarmor faktiskt. Va? Är smoothien slut? Nej, det är inte möjligt. Vad är det? Hur är det fint, mamma? Jag vet inte, folk tycker det är goda att köpa. Vi får ta en annan smak. Vi får ta en annan smak, är det ens möjligt? En apelsin kan vi ta. Vill du ta apelsin? Eller rosa. Ja, rosa är god, rosa är god. Ja, det är mamma. Nej, vad fint. Kolla. Vad gammal far. Här, det här är gazpacho. Det var det absolut bästa jag visste när jag var barn. För pappa gjorde alltid gazpacho. Och den har skitbra innehållsförteckning. Men blandad med mandel. Men ja, vi måste testa. Det här kan vara riktigt gott. Är det här Elsa? Nej, ja. Är det Elsa? Nej, men han är jätteglad. Okej, Elsa. Hon har lite... Det lossnar något snöre. Vi får nog låta kolla på det där sen, va? Har du saknat pappa då? Mamma sa att du hade sagt att du saknar pappa på morgnarna. Ja. Har du det? Mm. Du har det? Mm. Har du saknat pappa? Wee! Får jag se ett smile då, Siris? Nej. Inte? Oj. Tog du en plåster nu? Ja, det är för att vi har inga plåster. Har vi inga plåster? Nej. Är du säker det? Ja. En har ni plåster så är det fisk. Det här är fiskplåster. Ja. Fick plåster i Lea. Vi har tydligen slut på plåster. Det är så att, det är för att det är
doktorn efteråt. Tog du alla selleri i hela Pingo? Ja. Hela Pingo? Ja, men när man väl hittar typ av pris. Ja, men det är det. Det är det. Det roliga är att i den här familjen, du är ju the queen of food, men jag är ju hygglig ändå. Mm. Så nu ska jag göra, jag var i Stockholm hos, och käka ute med Karro på ett ställe på Södermalm som heter Rosetta. Och där så åt jag en liten bönröra som var liksom shit. De hade koriander och lite annat. Jag ska göra en twist på den och lite annat. Som... Mm. Ska vi se om det blir gott? Ja, för jag bara visade det jag en och gjort. Här är en ananassalsa, lite tomat, ananas, gul lök, koriander och sen rivet citronskal som osiris rivde i, lite sumak, lite paprika också. Och här så är det masserat grönkål, bara några droppar sesamolja, lite sesamfrön och rivet citronskal. That's it, och du lyssnar bara. Basen är ju svarta bönor, så jag kommer ha en halv lök och en halv chili i liksom vuxenversionen. För att få lite spice. Jag vet inte att det ska ta över. Jag tror vi kanske tar, beroende på, jag tror jag ska smaka med chili. Chili, det som är intressant med chili, den är alltid starkast högst upp. Var det högst upp? Där det gröna sitter eller? Ja, exakt. Där det gröna sitter. Så där är det alltid starkast. Sen är frön näst starkast. Så vill ni veta hur stark en chili är, då skulle jag liksom ta kanske här näst, en bit högre upp. Så känner ni, det här var mycket spice. Jag tror vi... Eftersom det, när det ska vara varm den här bönröran, så blir det ju ännu starkare. Så jag tror det räcker även för vuxenversionen med en sån där bit. Det som Melson har lärt mig, det är det här med, ser ni skålarna? Att liksom, man kan... Man skär upp allt innan. Ja. Ja, för annars, alltså, då brukar det inte bli att hälften av grönsakerna blir deg i grytan och resten blir typ så här råa. Ja, men ni fattar, då liksom lägger man i det. När det är rätt tid, och då brukar det bli så här al dente grönsaker och, de, och så blir det inte att man typ dödar all näring och grejer när man har det i början. Ja, men medan man står och skär grejer så kokar det över. Ja, men man får mer kontroll. Exakt. På matplaningen. Ja, och då kan man liksom fokusera och smaka av lite mer. Och, ja. Alltså det blir inte så här, nu ska jag bara göra det och så häller man i det liksom. Utan det blir mer... Ja, så bränner man löken medan man skär upp andra grejer liksom. Det är lite fryst koriander. Och tanken nu... Alltså jag kommer liksom steka den här mixen. Sen kommer jag ta en del av den och köra matfredan. Och den, då kommer, den delen kommer jag lite mer vitlök och lite mer. Så det blir som en liksom, vad ska man säga? Tex-mex-röra. Här har vi den här mixen av lök, vitlök och alles. Som vi då kan köra i. Så här vet inte jag hur man skär, utan... Okej, hur mycket vill du ha då? Jag vill ha typ så här hälften så mycket som bönorna. Så slopp de här pumparna, tycker jag. Ja, jäkla fet kuk. Egentligen så när vi väl har lagat mat tillsammans så har vi ju svinkuk. Ja. Och det, men det händer inte så ofta. Nej, för... sen så bara liksom skär bort så här. Ja, för jag menar typ 60% av maten lagar ju du där hemma. 60%. Yes. Jag hör inte så nu hör jag. Här kan du lägga pumpan så ska jag visa med ångar. Okej. Okay. Ja, men det låter trevligt. Mm. Det är perfekt för den ska få vara lite sidan så att jag kan göra min bönröra. Mm. Nu är tanken, det ligger en kastrull. Jag vill ha lite av den här. Ni vet, vad ska man säga? Grill, eller inte grill, men ni vet steksmaken i det här. Jag sätter på den. Jag, den är ju rätt speciell det här, alltså med gas jämfört med elektronisk. Men, jäklar, jag kommer köra typ lite mindre än halva. Sen behöver jag något att röra om med. Kan jag ta den där? Ja, det är det jag tänkte att jag kunde ta det. Så har vi en liten service av den här kvinnan. Så, jag kör i det här nu. Är det övning för mig att släppa kontrollen i köket? Precis, alltså trust me. Jag tar med in den annan grej, så... Det kanske är lagom? Mm. Men vi håller ju på att avvänja oss från salt här. Exakt. Ja, hur mycket tomatpuré tycker du jag ska ge? I allt. Ja, vi kör i allt. Va? Ja, kör. Ja. Det är som nu är ett så här kaviarreklamen när man var barn, typ.
Mm. Jag bara gjorde, klämde i dörren och grejer för att få ut exakt allting. Ja, sådär. Nu tror jag att det är svårt att få ut något mer. Perfekt. Mm. Så, min plan nu. Alltså jag tror att bara den här basen är liksom något som barnen nästan skulle uppskatta om du bara får mjuka till sig lite. Ja, de gillar det simple liksom. Ja. De grejerna vi kör i, det är spiskummi. Det gillar de. Mm. Det gillar vi alla den här, så att vi kan ha ett stadigt med spiskummi faktiskt. Sen kör vi paprikan, vanliga. Mm. Och nu så får jag stå och puttra sen. Ska vi smaka om 5 minuter? Ja, det tycker jag. Nu ser du att du står med en massa papper och torkar händerna. Så nu ska jag visa dig vad du ska få på dig. Så din mamma har sytt. Och hon är så smart. Så hon har liksom en sån här som man kan torka händerna på medan man lagar mat. Ah. Som hänger på förklädet. Nice. Så den är... Tack, mamma. Det som jag tänkte fråga dig, vad du tycker. Mm. För att det här är något som jag alltid har tyckt är svårt i matlagning. Jag gillar ju att ha i citrusfrukt. Och i det här fallet då citron ska vara i. Men ska man liksom ha i det tidigt och låta citronen mojstra, eller tycker du att det är... Jag tycker man ska i det i slutet, för att ju längre det är värmen, ju mer... Försvinner smaken. Nej, men C-vitaminen dör. Ja, ah, okej. Okay. Så att det är också för att mat ska inte bara vara gott, utan det ska ju också vara, man ska få sin näring. Ja. Ah. Så vi kör lite uppsalt. Okej, okay, vi tar en liten tjusmak här då. Så väldigt milt. Ingen karaktär åt något håll. Perfekt för barnen. Ja, men det är ju lite så. Ja. Nu har det stått ett tag och vi kör i lite så här citron. Och så länge man inte trycker för hårt så brukar inte kärnorna titta ut. Ja. Ska jag visa hur man kan göra ett matlagningstips till alla? Om man vill squeeza sådär utan en press. Okay. Håller man den här som en fil och så bara squeezar man i den liksom. Ah. Så har man alla kärnorna där liksom. Och vad hittar man sån där? Ikea eller? Jag hittar bara överallt. Okay. Ica Coop. Jag tror jag köpte den här på Coop för något år sedan. Ja, ah, men Coop nice. Coop Hjälpsbyn. Represent, I miss you. En Coop Hjälpsbyn var nice. Alltså de hade ändå allt man ville ha. Ja, det var typ vår favoritbutik. Ja. Ah. Sen Willys Pite. Så nu när hon körde i det här och skulle visa så blev det kanske lite mer än jag hade tänkt mig. Men vi hoppas att det blir gott ändå. Okej, okay, nu ska vi smaka. Mm, wow. Det var bra. Mm, mycket bra. Så riset är klart. Mm. Tack, det här är så skönt att du hjälper till med det, för att jag har lite multitasking problem ibland. Ja, jag ska bara säga till er, det här har jag vet om flera år, så jag kokar is på ett sätt, men fick en jättebra kommentar från en följare under en tidigare video där hon tipsade mig om att man kokar i alldeles för mycket vatten när man kokar is. Ja, för det då, är då häller man av liksom väldigt mycket av arseniket. Man ska inte stå och mäta upp. Ja, men om jag tar 2 deciliter dit och ska ha så mycket vatten. Nej. Du bara häller i riset, sköljer det, gör rent det flera gånger. Sen kokar det alldeles för mycket vatten. Och sen så när koktiden är klar, klockan ringer, häller av allt vatten. Och det som riset blir alltid perfekt. Alla som har smakat med ris, wow, det är så bra. Och det blir aldrig bränt i botten eller någonting. Nej. Så det är så enkelt att koka ris på det sättet. Vad händer nu? Ja, kommer till stekpanna, kommer en till stekpanna fram här. Jag bara, all disk ska ta oss. Nu kommer det här spännande. Det här är... Nej, men nu får du förklara varför du tar fram en till stekpanna. För att jag sa att vi ska... Du ska ju släppa kontrollen. Ja, men okay. Jag bara undrar vad du gör. Varför du behöver... Du har ju en stekpanna. Men... Så det här är det vi ska ha, som är bönröran. Det har varit lite. Nu rinner det ner där på plattan och grejer. Ja. Ja, men från du, det rinner ju längs hela stekpannan. Du får ju ta en trasa och torka av. Jag kommer ju brännas in i stekpannan, för jag står där med en kniv och skrapar liksom. Okej. Det är tur att jag har min fru. Jag har gjort de här misstagen många gånger, så att därför vet jag vad som händer. Okej, men jag tar tillbaks lite sådär. Men jag undrar bara varför du inte bara kunde blanda typ en grej i en skål eller någonting. Ja. Så, det här, det är för här. Och då får du diska, jag kan diska allt om du tar stekpannorna. Jag ska diska. Okej. Så kolla, nu vill jag att du bara slappnar av. Det här är ju planen, att det här, då kör vi typ hälften av det här. I den här som ska bli såsen. Det här ska jag köra i matbred då. Är du med? Ja, du ska göra just en gigga typ. Ja, och här. Ska det vara som gryta. Det här är till vår gryta. Okej. Mm. Lite mer av det här i den här som ska bli krydda. För det ska vara lite stick. Men det är det här jag menar. Varför kör du inte bara ner det här direkt i matskenen för att ha en stekpanna? För att jag vill att löken ska stekas lite.
Okej. Okay. Och så jag vill att den ska få lite värme. Då ska vi pumpor. I grytan? Ja. Så, perfekt. Jag sparar några till barn ifall de vill ha några smaker. Jag smakar ju nästan aldrig av maten. Jag går typ på... Så här, jag försöker koppla upp mig till The Food Gods. Och så bara, okej, okay, fråga liksom hur ska jag göra det här? Det som vi ska is den här röran. Det är mycket koriander, eller? Ja, det var det som var så gott på den här rosetta. Det var det jag varit inspirerad av. Ja, och det... Ja. Vad är det? Är det fel? Nej, men det är bättre att ha i matbröd sen. Innan du hettar upp det för mycket liksom. Döda mycket och... Ja, men okej. Okay. Så vi... Gud, alltså, gud, vad håller jag på med? Kan inte jag vara tyst? Det är faktiskt lite så. Alltså, det blir inte så kul för mig att ta initiativ och laga mat. Men de här två grejerna har vi inte haft i. Riktigt. Och det är både lite peppar i liksom den här grytan. Lite peppar här också. Lite grann bara i den som ska röra. Sen har vi... Lite chili chipotle. Den får inte ta över för att den kan ju bli lite sådär... Ja, men du vet att det blir nästan too much. Mm. Lite mer spiskummin vill jag ha. Det älskar jag i såser. Jag rör och... Typ sådär. Nu tror jag att den här är färdigkryddad för att mixa faktiskt. Mm. Tror du att det kommer bli gott då? Ja, ja. Så jag hade kanske låtit den här kylas ner lite. Den ska vara varm röran, men den ska inte vara så här varm. Och det är med plast också. Men... För att... Vi köker så mycket dyrt och grejer. YOLO, ja, let's get some that heated up plastic in your system, right? Am I right? give me that. Ja, men det är bra. Kroppen ska ha något att rena också. Det kan vara helt perfekt. Snart kommer vi ascendera ifrån den här. Kolla, det här har min fru lärt mig. Han ligger blöt direkt. Blöt direkt. Så, då kör vi igång då. Let's go. Hoppas att det är... Här är Melinas portion nu. Får jag lägga upp som jag hade tänkt? Ja, exakt. Gärna. Först och främst, här är lite av bönröran. Spännande. Så får du ta mer om du gillar den. Mm. Såklart. Och sen har vi din salsa. Mm. Det här är såhär, var lägger man det snyggt? Du vet, det här kan inte jag. Jag brukar försöka tänka som typ en klocka. Alltså jag vet inte, att man lägger dem liksom så här. Ja, då kanske jag lägger dem här. Ja, exakt. Lite salsa. Jag ska ta av den. Ja, kameran slutar funka så det är en annan kamera. Så att den... Ja, så, där då. Och sen är den sista touchen. Det är bara några sådana. Ah, nice. Då är det så fint. Här är det. Ja, nej, på min. Inte i din. Och sen har vi... Ja, jag vill ha lite på min. Lite sådär ska man ha. Lite lemon. Så då, nu är det dags att äta. Nu får kolla. Du måste ju ta bild på dig. Ja. Min man cooking salt. Now it's time for you to try. Det fucking är riktigt. Oh my god, vad god den var. Men det fucking är så här. Det fucking är okej, du kan få mer sånt. Gud, vad god den var. Vilken var god? Bönröran, den här då. Den var jättegott. Ah, nice. Oh my god. I den där bönbjörden, är det chili? Lite. Vill du smaka? Jag gillar inte chili. Okej. Okay. Men du smakar inte så starkt, vill du smaka? Jag smakar visst starkt, ett starkt. Okej, okay. Nice, you alltså, like it? Ja, men alltså den, typ, om man ska bjuda på mat. Mamma, du får mig säga. Ja, men när man bjuder någon på typ mat så kan man ju ha typ... Man bjuder på rödbetshummus, vanlig hummus och sen så här. Så har man så man kan dippa typ grönsaksstav eller chapati i. Det är så nice. Det hade faktiskt varit nice. Mm. Nu glömde vi chapati, för det, alltså, det kan man ju ha och blanda alla de här grejerna i. Tror jag kan bli asnice. Mm. Om man gillar lite chapati. Mm, som lite tacobröd. Ja. Då är frågan vad du tyckte om den där grytan. Jag tyckte den var god, men den andra var ännu godare. Ja, det var inte så mycket smak i grytan kanske. Jo, men här går det. Ja, nice. Och salsan då, om du blandar allting. Jättefräscht. Nice. Så, alltså jag tyckte jättegott överlag. Den här pumpablandningen, pumpan var lite hård. Det var liksom, den var inte så speciell som jag hade hoppats.
Röran, supergod. Blandningen, den här salsan var brutalt god. Blandningen med lite ris, den här bönröran och salsan. Wow. Och så lite nam. Exakt. Så absolut helt klart godkänt. Och tyckte ni var kul att se oss laga lite mat ihop? Du tyckte det. Så kommentera nedan så ska vi se till att det händer snart igen.